Tidigare idag gick Vakna med Energy ut i direkt sändning med uppgifter om att Charlotte Perrelli använde tyska nummerplåtar på sin bil för att slippa parkeringsböter och trängselskatt. Inte okay, säger ni? Skrev Ola Lustig på Vakna med Energies Nu slår Charlotte Perrelli tillbaka mot kritiken. På sin Instagram skriver hon bland annat att detta endast är lögn och förtal. För Expressen berättar Ola Lustig att de tagit bort sin statusuppdatering eftersom de haft lite problem med sin källa och att om det här visar sig vara fel så kommer de självklart be om ursäkt. Perellis manager Staffan Jordansson är väldigt kritisk och berättar för Expressen att de kommer koppla in jurister.